Nu behöver du inte frysa längre, för min alldeles egna mössa och halsduk har kommit till bandai.se. Alltså nu sitter du där hemma och tänker att du är världens bästa på att vara snäll, okej? Okay? Och det kanske du är, min vän. Men Tom är inte lika, har inte lika lätt. Vad ska jag välja? Stjäl eller donera? Vänta, vad tog jag för någonting? Åh nej, jag tog att jag skulle stjäla. Men jag vill inte vara en elak person. Vi ska göra olika val i livet här, mina vänner. Och då kommer vi antingen bli en ängel eller bli en djävul, okej? Okay? Beroende på vad vi väljer för val alltså, okej? Okay? Man skulle kunna säga en sak, mina vänner. Att första rundan gick ganska bra i alla fall, tror jag. Vi är 8% ängel än så länge, vilket är väldigt bra. Okej, nu ska vi vara en djävul. Så nu ska vi alltså inte vara en ängel längre. Så nu ska vi vara så dåliga som möjligt. Vi är väldigt hatisk, står det, okej. Vänta, ska vi bo i naturen eller staden? Det verkar som staden är en dålig sak eller den här. Jag vet inte om det är för att det är en massa utsläpp och grejer. Okej, vi ska se här nu. Level 2, boom, boom, boom. Okej, vi tar så många grejer som möjligt här, mina vänner. Och nu ska vi försöka flyga. Vi flyger med våra... Oh, vänta, vi håller i. Vi håller in så flyger vi. Vänta, vi kan komma till maxlevel. Ser ni där borta, mina vänner? Det är på 100 på en gång. 100 får vi maxlevel, mina vänner. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Jag tror vi klarar det. Yes, it does. Vi klarar det gången 100, mina vänner. Och vi får ett jättestort paket med pengar. Okej, okay. Så det verkar som att den här gången så var det bättre att vara en dålig person än en bra person. Men jag skulle säga att, mina vänner, att försök vara en så bra person hela tiden som möjligt, okej? Okay? Försök tänka på andra. Försök framförallt tro på dig själv. Och tyck om dig själv. För du är fin precis som det är. Sånt får aldrig någonsin glömma, min vän. Nu ska vi fortsätta här. Vad är det för någonting? Vad är det för någonting? Vad händer om jag tycker det här? Okej, okay, då ska vi kolla på en reklam. Så får vi någonting, antar jag. Oh, okej, okay. Vi byggde någonting där. Coolt, coolt, coolt. Då går vi tillbaka här nu. Och nu ska vi alltså bara... Får vi välja om vi ska vara en ängel eller en devil? Okej, okay, vi tar en devil igen. För det gick väldigt bra förra gången. Så nu ska vi vara en elak person igen. Och då ska vi bara ta de dåliga sakerna här. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. En bil eller en cykel. Okej, okay, jag antar att... Åh, oh, vänta. Är det här en bra grej? Vänta, jag vet inte om jag skulle ta på galen eller inte. Skulle jag ta på galen? Jag vet inte riktigt, mina vänner. Okej. Okay. Nej, vi skulle inte ta på galen. Det betyder att vi inte kommer kunna få max level den här gången. Skojar du med mig? Okej, okay, okej. Okay. Ni ser, mina vänner, det gäller att göra rätt val i livet. Okej, okay? Det är verkligen så. Och okay, Tommy valde inte rätt val där tydligen. Eftersom att han skulle bli en elak person så gjorde han någonting som var en bra sak. Egentligen är det en bra sak att göra en bra sak, men det här spelet är en dålig sak att göra en dålig. Det är dåligt att göra. Jag vet inte vad jag pratar om, okej? Okay? Alright, jag vet inte alls. Åh, oh, nej, nu blir det ännu svårare. Så nu ska vi vara en bra person. Så nu väljer jag en cykel istället för en bil. Nice idol, sen tar vi den här bokalen. Vänta nu, jag har tagit typ allt som går att ta. Skojar med mig? Okej, okay, vi lättare istället för laptop. Vi skriver brev istället för att använda en dator. Jag vet inte varför det anses vara en bättre sak. Men till den är det här spelet. Wow, vänta nu, nu har vi värsta änglavingarna. Jag tror faktiskt att det här kommer att gå bra. För jag tog typ allt man kunde ta för att vara en god person. Vi ska bara landa på gånger 100. Så kommer vi få världens bästa grej. Okej, okay. Vad ska jag säga? Jag kan säga att Tom är expert på att vara snäll. Det är det jag är faktiskt, okej, okay. Kanske inte expert, men jag har talang för det. Okej. Jag vet inte att prata gott om sig själv, om det är verkligen en bra sak att göra egentligen. Men jag tycker man ska göra det. Om man är duktig på någonting så kommer man inte skämmas för det, okej, okay. Wow, vänta, var ska vi? Åh, nej, nu vart det en dålig sak. Okej, nu ska jag göra någonting dåligt. Åh, nej! Vänta nu! Jag ville vara dålig i det här spelet. Vänta, 30. What? Okej, vad var det där för person på vänstersidan? Vad var det? Hallå? Oh, okej, vänta, vi ser inte den där. Jag vill inte kolla på reklam. Man var tvungen att kolla på reklam. Man skulle ta den. Jag vill inte ha reklam. Okej, jag vill bara springa. Vänta, ska jag nu? Jag kommer inte fram till slutet. Det där var en jättedålig runda. Okej. Gånger 8. Bubbly bang. Ge mig pengar. Jag tror faktiskt nu, mina vänner, att vi skulle kunna eventuellt uppgradera någonting. Vi ska se här nu. Vi är på level 6 just nu. Och vi kan nog gå till... Vänta, vad är det för någonting? Hell, what? Okej, man kan uppgradera de olika ställena. Okej, vi uppgraderar den här rackbajsaren. Oh, då uppgraderar man hemmet. Så här uppgraderar vi hell. Okej, okay. Sen kan man alltså uppgradera heaven också. Det var det vi gjorde förut. Okej, vi tar och uppgraderar den. 1000 kronor. Ser ni? Då får man nya grejer här. Det är vårt hem. Det är så coolt, mina vänner. Okej, vi kör en gång till. Och nu tänkte jag att jag skulle vara en ängel igen. Vi kör en ängel igen. Oh, nej, du ska inte gå in i den där rackbajsaren. Okej, okay. Han såg riktigt elak ut. Jag vill inte vara elak längre. Okej, okay, jag har redan varit elak tillräckligt. Wow, okej, okay, där. Vänta, de där ser ut som spelmästaren. Varför ser de inte som spelmästaren för? Och mina vänner, ni måste hjälpa mig. Vänta, vi ska ta broccoli istället för hamburgare. Boom. Vi ska äta nyttigt, mina vänner. Det är det vi ska göra. Ni måste hjälpa mig att hålla koll på spelmästaren. Okej, okay, för jag vet, jag var på bokmässan typ förra helgen, lite tidigare. Och där på bokmässan så fick jag höra från några av er att ni hade sett spelmässan springa omkring bland alla besökare. Så det är ett tecken, mina vänner, på att spelmässan finns här ute någonstans. Och kom ihåg det, han är inte farlig. Men ni måste se till att hålla ögonen öppna. Okej, okay. Och på tal om
spelmästare. Nu valde jag en väldigt dålig väg här. Men låt oss bara då. Okej, vi tar den där. Boom. Okej, lätt. Easy peasy. Oh, nice. Vi är väldigt elaka nu kan man säga. Vi väljer en bil istället för en cykel. Och så tar vi den. Bubbly bang. Så du måste låta mig att hålla koll på töntmästaren. Okej, den där kan bajsaren. Hade han spelat det här spelet kan jag säga. Om töntmästaren hade spelat det här spelet. Han hade 100% bara valt att vara elak. Tror ni inte det? Han hade bara valt det. Vad är det som flyger ifrån mig? Är det fjädrar från mig? Hallå? Vad är det som flyger? What? Gånger 5 bara? Vad hände där? Va? Okej, jag tror jag skulle få gånger 100 max level. Men det fick vi inte mina vänner. Okej, vi kör på en gång till. Jag vill fortsätta bygga ut våran värld. Våran lilla ängelvärld och våran hellvärld. Och som ni ser har vi snart låst upp nästa... Boom! Vi tar en elak igen. Jag tycker det är lite roligare att vara elak i det här spelet. Vi kan snart låsa upp en ny gubbe. Tror jag det är i det här spelet. Okej, vi ska ta allt vi bara kan. Hittills har vi tagit exakt allting mina vänner. Kolla vad elaka vi är. Vi är så rackars elaka. Skäl eller donera. Okej, vi är elaka så vi skäl allting. Okej, allt ni donerar det kommer jag skäla. Okej, rock eller k-pop. Ah! Wow, försök inte. Nej, vi har varit lite frälsta där tror jag. Okej, det där är inte bra mina vänner. För vi ska vara elaka när jag kan bajsa någon gången. Vi tar allt vi bara kan här. Och den här gången vill jag åka fram till 100. Vi vill komma fram till max level mina vänner. Jag tror det går. Jag tror det går ganska bra. Jag vill inte ta ut någonting om förskott nu. Men jag tror vi kommer klara det mina vänner. Rackarns. Bananen var bra. Okej, gånger 100. Bumble bang. Tack för den. Jag tar alla pengarna. Ta med de här pengarna nu mina vänner. Kan vi uppgradera lite grejer. Okej. Ni vet hur det fungerar. Vi ska uppgradera våran värld. Och jag tror faktiskt att... Exakt, vi har 5000 kronor nu. Vi har 5000 kronor att kunna spendera i den här världen. Wow. Okej, ska vi uppgradera den här där borta kanske? Ska vi göra det mina vänner? Vi testar det. Vi tar den längst bort. Boom. Wow, är det där en bro eller vad är det för någonting? Skojar du med mig? Okej. Vi ska kolla här nu. Då också så vi kan... Okej, vi borde spela mer som en god person. Vi tar en god person nu. För att då kan vi uppgradera lite grejer i den goda personens värld. Boom. Okej, nice. Så går vi hitåt. Snyggt jobbat mina vänner. Det här är så lugnt. Okej, vi är verkligen top max level. Oh, gånger 30. Boom, tack för den. Och så tar vi alla de här grejerna. Bam. Oh, jag vet inte riktigt om vi kommer klara av en max level här. Och har vi ens klarat av max level när vi varit en ängel? Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg. Min hjärna kommer inte ihåg sådana saker. Det var väldigt länge sedan. Det var typ några minuter sedan så. Kan vi flyga fram dit? Vad har jag nere vid fötterna? Vad är det där? Det där är mina pets. Har jag fått pets i det här spelet? Okej, de heter Jörgen och George. Jörgen och George, mina pets, mina vänner. Okej, om ni hade bytt namn, om ni hade velat byta namn, hade ni velat heta Jörgen då? Okej, om ni hade varit att välja, hade ni velat heta Jörgen eller George? Eller hade ni velat heta Margareta? Ni kanske inte är någon som heter redan det. Då kan ni inte byta namn till det. Men om ni skulle vilja byta namn till något av dem, vilken hade ni valt då? Okej, skriv det i kommentarsfältet. Skojar du med mig? Jag måste gå det där röda. Det var jättedåligt. Skojar du med mig? Och om du heter Margareta Leather, då får du också skriva det i kommentarsfältet. Okej, är det någon som heter Margareta som kollar mina videor, skriv det i kommentarsfältet. Okej, den där ska inte vi ta. Det här var en sån här runda man var tvungen typ att kolla på reklam för att komma max level. Jag hatar såna runder. Okej, jag tycker inte om såna runder alls. Jag vill inte hålla på. Bara för att vi inte valde att gå på det, att man skulle kolla på reklamen, då fick inte vi göra slutet. Det där är så taskigt! Skojar du med mig? Okej. Vi ska se nu. 79%. Snart är vi faktiskt uppe på att kunna få en ny karaktär. Och jag vet inte riktigt vad som händer då. Då kanske man kommer få extra skills. Man kommer få... What? Okej, vänta, ska jag nu? Vi ska upp här. Skojar du med mig? Okej, vi går upp i himmelen. Och jag flyger ner på ett moln. Och vi ska försöka undvika det röda. För det röda är lika med dåligt. Dåligt är lika med bad. Dåligt. Okej, det tar jag. Tack så mycket. Tjena. Och så tar vi dig. Wow, vi går så mycket max level nu mina vänner. Om inte vi kommer till max 100 gånger 100 i poäng, då är ni riktigt jag vad jag ska säga. Jag ska vara helt ärlig, då vet inte jag vad jag ska göra. Då tror jag slänger ut min dator genom pandahusets fönster och slutar för evigt med YouTube. För det här är så... Vänta, jag har 4 stycken pets nu bakom mig. Vad är det där för någonting? Får jag extra pets när det går bättre för mig? Kan det vara så mina vänner? Jag vet inte riktigt. Det verkar så nästan. Okej, vi ska se den. Gånger 8. Kom igen, boom. Oh, bra jobbat, nicey doodle. Vi kan faktiskt nu uppgradera också våran heaven tror jag. Boom, vi uppgraderar den här i mitten. Då har vi köpt ett litet hus där, så coolt. Jag vet inte vad den gör. Det verkar som att den gör så att vi kanske får lite extra poäng, lite extra pengar, jag vet inte riktigt. Okej, vi ska se nu, vi tar devil den här gången. Och då ska vi se, what? De där ändrades ju när jag valde devil. För jag såg att det var mer devil-saker här. Men när jag valde devil, då försvann de. Gå, gör det med mig. Okej, vi får göra det bästa situationen mina vänner. Studera eller mobba.
Åh nej, vi valde mobba mina vänner. Man ska aldrig mobba. Sluta nu. Det är därför man säger att den här karaktären är evil. Han är elak mina vänner. Okej. Boom. Oh, nice doodle. Så vi ska se nu. Jag vill jättegärna ha den där nya gubben. 95%. En runda till. Sen kommer vi kunna låsa upp en ny gubbe. Jag vill veta vad det är för någonting. Vi kör en devil igen. Boom. Ser ni, då försvann den där rackabajsaren. Allting förändras beroende på vilken man väljer. Det där är FFL mina vänner. Det där är rackarspannande. Oh, vänta, kan jag ta allihopa? Bra. Och 10. Vi ska se lite som möjligt åt den, för det var en bra sak. Och en bra sak är lika med en dålig sak när man är en dålig sak. Oh, det där makar känns fast ändå inte. Jag vet inte vad jag pratar om mina vänner. Vi ska försöka ta så mycket som möjligt här. Och sen ska vi flyga rakt ut. Och kan vi få gånger 100 nu kommer vi garanterat att vi når max level. Och då mina vänner, kanske du och Jakob kan låsa upp nästa gubbe. Jag hoppas verkligen det. Och nej, fjädrarna försvann gånger 5. Jag hoppas ändå kunna klara det. Jag hoppas det. Vilka fula horn jag har på huvudet förresten. Det var det fulaste horn jag har sett. Okej, gånger 8. Snälla ge mig nu nya gubbe. Jag vill jättegärna ha den. 100 get skin. Det måste vi göra. What? Vänta, ska jag nu. Var det här mitt skin? Var är det där jag kämpade för? Det är ett jättetråkigt skin ju. Skojar du med mig? Racket bananer!